Då kör vi! Va? Alltså jag har ingen koll på sånt här. Det här är killlekar. För mig så är det verkligen... Du träffade huvudet. Det är du? Ja. Nej! Jag träffade Plura i Ashley och Christer i håret. Och jag blev träffad i håret. Och sen vet jag inte. Vi bara börjar skjuta och vet, man springer. Och där är någon. Pang, pang. Och så helt plötsligt tittar jag upp. Så står Thomas. Han har slängt vapen och ställt sig vid flaggan. Han bara gick rakt fram med pristecknet. Som jag ser på Thomas så kan jag tänka mig att han ville på det sättet visa att han är den här fredsaposteln. Jag gick genom banan och jag blev aldrig träffad. Och livet är fantastiskt.